Ja, hej och välkomna igen. Då har vi ytterligare någon lyssnarfråga eller tittarfråga rättare sagt här som är intressant. Och vi kan ju börja med den första frågan här. Var svenska inhemska mynt gångbara i ockuperade områden? Per-Göran, du kan ju svara på den frågan då. Ja, när det gäller internationellt gångbara mynt så var det ju riksdalervalörerna, både hela och delar av dem, samt de svenska guldmynten i dukatvalörer och framförallt. De var internationellt gångbara, vare sig ett område var svensk besittning, ockuperat av svenskarna, eller helt enkelt bara ett handelspartnerområde någonstans ute i geografin. Just det. Så det var likvärdigt. Det var ju därför viktstandard, legeringen på både guld och silver var likartat över den etablerade handelsvärlden, kan vi säga. Och vi pratar framförallt 1600-1700-tal då. Precis, så att man hade en, ska man säga, föregångare till euro då. Man hade en standard som var gemensam för hela Europa, större delen av Europa, där man präglade då talrar, riksdalrar, dalrar, som hade ungefär en finvikt av 25 gram, någonting sånt där silver. Och det gjorde att de här var utbytbara. De räknades för en riksdaler, en taler, överallt i hela Europa. Och staterna var väldigt måna om att efterleva att de här verkligen höll rätt silverhalt för att inte undergräva förtroendet för sina mynt. Så att det här med ockupation i sig har ingenting med de här mynten att göra, utan det här var handelsmynt, internationellt gångbart till samma standard. Och det gäller samma sak med dukaterna som du pratade om, som hade en vikt på 3,45 gram och de var ju nästan rent guld då. Så att där är väl den frågan besvarad, tycker jag då, och någorlunda då i alla fall. Det finns mer att säga. Sen har vi nästa fråga här. Varifrån kom råvaran? Smälter man ner deras inhemska mynt? Och det här syftar ju då till troligtvis 30-åriga kriget då, när Sverige byggde upp sitt stormaktsvälde och etablerade sina besittningar på kontinenten då. Va? Varifrån kom silvret och guldet till besittningsmynten? Ja, i samband med erövringar så var det ju som en naturlig del att man ockuperade området, man beslagtog kyrkans egendomar och privategendomar, vilket innehöll naturligtvis matsilver, andra guld och silvermynt naturligtvis. Och därifrån fick man då råvara genom att smälta om de här färdiglegerade sakerna och oftast direkt kunde stöpa om dem till myntämnen för prägling med de svenska regalierna på, så att säga. Och det var ju så också, apropå, vi har pratat tidigare om höga upplager på riksdaler och andra valörer som borde finnas i fler exemplar tillgängliga på samlarmarknaden, men de är putsväck på något vis. Och det beror ju helt enkelt på att för Sverige har i många tider haft stor inlåning från utlandet och man var tvungen att finansiera återbetalning av de här lånen. Och särskilt till exempel under Gustav IV Adolfs tid, när upplagorna på riksdaler kunde omfatta flera hundratusen exemplar. Men de försvann i stor utsträckning som återbetalning till utlandet. Och då naturligtvis präglades de om eller återanvändes och försvann in i handelssystemet. Och förr eller senare naturligtvis hamnade i smältdeglarna för omprägling till något annat lands mynt, helt enkelt. Så där har vi en stor förklaring till att även stora upplagor ibland kan nästan gå upp i rök, om vi säger så. Exakt. Så att svaret på frågan är, var kom silvret och guldet ifrån? Ja, det var från erövrade, så att säga, erövringarna helt enkelt. Från mycket, inte sällan från kyrkor då, som man plundrade på silver. Det var också brandskatter av olika slag då, och även också inhemska mynt som man helt enkelt präglade om då. Så det var en, så att säga, man självförsörjde det här systemet då på det viset.
och det här är ingenting som är konstigt, så här har det varit i alla tider. Man präglar om gamla mynt helt enkelt, va? Och ibland kan, och oftast så är det här naturligtvis också av politiska skäl. Naturligtvis så skulle ju lika ett så att säga, ett utländskt mynt fungera lika bra som betalning till legotrupperna, men av rent politiska skäl, propagandistiska syften, så vill man ju propagera sin egen makt och med sina egna mynt. Va? Så det var ju också en politisk aktion det här, att man tog kostnaden och besväret och präglade om till sina egna mynt. Va? Av samma skäl som man då kanske har dragit in i historiska tider då, där man har tidigare kungar, kejsares mynt har man helt enkelt dragit in. Man vill ta bort dem från marknaden, ta bort liksom existensen av den här tidigare regenten, utplåna honom från jordens yta då. Och det finns många sådana här historiska berättelser, framförallt från romersk-grekisk tid, och nu går jag lite långt tillbaka i tiden, där man faktiskt högg sönder statyer med tidigare kejsares ansikten då, för att utplåna dem från existensen då. Va? Det har ju med personkulten att göra i princip, att varje nytillträdande regent eller överhuvud av ett område vill ju visa upp sig. Exakt. Och visa sig som härskare. Precis. Och sen har vi ytterligare en fråga här som är intressant att belysa då, det här, hur användes kontramarkeringar? Och det finns ju ett antal olika användningsområden för det här, men ett väldigt påtagligt, det som jag också kan illustrera från min egna bok här, och det är också under stormaktstiden då, Karl den XII, mynt i Riga då, där man har kontramarkerat mynten då. Och med kontramarkering betyder att man har stämplar, ett litet namnskiffer på myntet. Och i det här fallet så betyder ju då den här kontramarkeringen en värdeförhöjning av myntet. Man förhöjer värdet, det dubbla nominella värdet, alltså att det är en, så att säga, ett snabbt sätt att öka statens kassalikviditet, så att säga. Va? Man fördubblar värdet på sina mynt, men bara de som är kontramarkerade, det vill säga de som ligger i de egna kassorna då. Va? De andra mynten växlar man ju in till nominellt värde då. Va? Men det finns också andra aspekter utav kontramarkering. Det kan ju också vara att om du har ett mynt som cirkulerar i ett annat område som accepteras och godkänns av den här potentaten för betalningsmedel, så kan han sätta sin kontramarkering på den här. Och på det viset, och det har ingenting med värdeförhöjning, utan det är bara ett godkännande av valutan som betalningsmedel till den här gällande kursen då. Va? Så att det finns många, det finns flera aspekter av kontramarkering då, men det är vanligt är att man värdeförhöjer mynten då. Mm. Kommer nog Stralsund under 1600-talet var exempel på där småmynten just kunde påföras olika kronstämplar helt enkelt, och andra attribut för att visa på dess giltighet i ett annat område. Och så. Den här Sankt Barthélemy, är det någonting du kan svara på? Här har man då också kontramarkerat. Vi hade ju då en besittning då, kan man väl säga, då i Västindien då, Sankt Barthélemy under, när var det här? 1700-1800-talet någon gång, va? Ja, just det. Det var, och då var det framförallt mynt, billonmynt eller lågsilverhaltiga mynt från franska Guyana som cirkulerade i hela Karibien faktiskt. Men de som då tillerkändes ett visst betalningsvärde på Sankt Barthélemy påfördes en av den lokala guvernören då en kontramarkering av en tänkt svensk krona då. Just det. Nästan alla sådana kända Sankt Barthélemy mynt är extremt slitna. Man ser knappt den underliggande ursprungliga präglingen ens, utan det blir som en bricka i kanske en 50-öring en krona storlek, gamla en kronor storlek, inte lika tjocka heller, men i alla fall. Men där själva kontramarkeringen är en igenkänningstecknet, det enda
framträdande i igenkänningstecknet, men man tar ursprunget på storlek och vikt på det ursprungliga myntet. Och i någon bemärkelse så skulle man kunna säga att det här är poletter, va? Ja, just det, men till ett nominalvärde som accepterades lokalt. Det finns faktiskt till exempel också amerikanska encentare från början, slutet av 1700-talet, början på 1800-talet, som passerat Sankt Barthélemy och fått en sån här kontramarkering påslagna. Och då hade ett visst värde som kanske varierade något från årtionde till årtionde. Men det fastställdes av den lokala förvaltningen då, styrd av en generalguvernör då, som hade svenska uppdragsbrev att följa då. Mm. Så då har vi svarat på några lyssnarfrågor eller tittarfrågor också. Det finns många fler som vi inte hinner besvara i den här inslaget då. Hade vi något mer att kommentera kring? Nej, jag tycker det var väl ungefär svar på tal och en översikt helt enkelt. Exakt. Det finns ju kontramarkering på svenskpräglade plåtmynt och annat att fördjupa sig i också, men det tillhör liksom en lite av en överkurs och det kan vi återkomma till i något sammanhang. Exakt. Som sagt var, fortsätt att skicka in frågor så ska vi besvara dem löpande. Ofta blir det kanske mer på det här översiktliga sättet då. Vi kommer också att djupdyka på olika specialområden med jämna mellanrum. Men det är mycket att beta av, som ni säkert märker. Det är en stridström med videos, frågor och så vidare, va? Mm. Och vi hoppas också att kunna bidra till numismatikens utveckling och stimulera intresset för numismatiken också genom det här då. Så är det. Okej, tack ska ni ha.